tror jag håller på att bli sjuk. Vi ses imorgon. Vilken snygg skjorta, Fredrik. Nå heter då. Eller hur? Tack, Liv. Vi ses. Tiffany didn't know was that Ralph was a sick man. He had a sickness of the mind, a sickness that couldn't be seen like polio or smallpox, but no less menacing. For you see, Ralph was a heterosexual, a person who demands an intimate relationship with a person of the opposite sex. Ja, så kunde det alltså låta på den tiden. Numera så har vi ju haft straight-rörelsen och vi har haft diskrimineringslagstiftning och så vidare. Men själv så kan jag ändå fråga mig hur det skulle se ut om alla var lagda åt det hållet. Jag menar, tänk så många oönskade barn det skulle bli. Då är ju ändå provrörsbefruktning bra mycket humanare. Men det är klart, man får ju aldrig döma någon efter sin sexualitet. Men det vet ni väl redan. Bra, då kan vi bocka av heterofrågan från kursplanen. Klitoris. Kusimurra. Snippa. Slida. Kötta. Alltså, vad hon på sig. Framskärt. Hälsa. Gäggväck. Och så tänk på det att man kan aldrig någonsin skydda sig för mycket. Blygdläppar. Man får ju komma ihåg att man måste vara väldigt försiktig med ringmuskeln. Så därför är det ju bra om man har rikligt med glidmedel. Ja, William? Ska vi inte få lära oss något om det kvinnliga könsorganet? Nej, men vad ska du dit och göra? Och kom ihåg, man kan aldrig skydda sig för mycket. Men alltså, vadå slicklapp? Men kolla här. Det här fick vi lära oss på lektionen idag. Först klipper man av toppen. Sen så klipper man upp till sidan. Sen är det bara att tuta och köra. Då kommer jag lika gärna slänga hela tjejen i gladpack. Vem är det där? En ny tjej. Hon började idag. Jag tycker att hon ser lite heter ut. Elak du är. Ja, men det skulle inte förvåna mig. Hon är tydligen från Jönköping. Och jag har hört att det typ är okej att vara straight där. Snarare Jönköping. Fan vad omognen är. Det är klart hon är homo. Okej. Jag gick det. Det är lugnt. Man kan ju tycka att det borde vara van. Det är typ värsta isbilen här. Det är jag kommer ifrån. Ja, Tjärnköping. Där har vi typ ingen snö alls.
Elinor. William. Kanske borde ramla igen på att bryta isen. Kanske det. Cykeln. Ja. Jag tycker den är fin. Ses vi på festen imorgon, eller? Ja. Hejdå. Hejdå. Men du, Ville? Ja. Vad heter huvudstaden i Thailand? Aha. Den heter väl... Bangkok! Vi ses, Ville. Hejdå. Har du någonsin legat med en kille? Nej, men... Jag skulle gärna göra, va? Nej, inte våldtäktsvinnan! Nej! Här var det trångt. That's what he said! Ja, eller hur? Kom igen, sära lite. That's what she said! Kul, Lukas. Okej, konsekvens. Du ska hångla med Ville. Jag tycker att det är William. Kul, Gabby. Kom igen, välja tjejen istället. Visst, vi kör. Kom igen då, Ville. Nej, Lukas. Nej, inte här på festen. Men jag vill ju ha dig. Nej! Lukas, jag är inte redo! Jag är inte redo. Nej! Sluta! Alltså, har du sett det här klippet? Det är skitkul. Men det där är gammalt.
Alltså, dina morsor kan vara gamla. Är du bakis idag eller? Nej, men Lukas mår nog inte så bra idag. Alltså gud ja, alltså han var rätt dragen igår. Men sen var han sur, i alla fall senare mot kvällen. Ja men det är ju faktiskt inte så konstigt. Vadå då? Ja men du och jag hånglade igår. Ja men herregud, det var ju bara på skoj. Alltså, det är faktiskt så att det går en del rykten om dig och då kanske han tänkte att... Då att jag skulle vara intresserad av killar eller? Inte vet jag, men jag menar du är ju från Jönköping och så... Dina kläder. Mina kläder? Så du tror att jag är straight? Det har jag väl inte sagt, men det är klart att jag har funderat över det. Så va? Vad fan tror du om mig egentligen? Du av alla människor! Det här är väl för fan ingenting att bli arg över, det var ju du som ville hångla med mig! Ja, eller hur William, det där var bara en fjantig lek. Fjantig lek? Dessutom hade jag druckit 9 bärs. Vadå, tyckte du om det eller? Fy fan vad vidrigt! Alltså bara för att du är en äcklig hetero så betyder inte det att jag är det. Jävla missfoster! Och igen. Förlåt för igår. Nej. William, sluta William. Vill du sluta nu? Jag tror du ville det här ju. Du gillar inte ens mig. Vad snackar du om? Det är klart jag gillar dig. Du gillar inte killar. Vad fan ska jag göra då? Du kan inte hålla på så här i alla fall. Men folk skulle hata mig om de fick reda på att jag inte var homosexuell. Men låt dem göra det då. Jag tänker i alla fall inte hata dig. Du är min kille. Du, jag ska göra dig till den snyggaste heteron någonsin. Och hur fan ska det gå till hade du tänkt? Min syster har en stor garderob.